Hejsan allesammans och välkomna till Pingnings julkalender. Idag är det faktiskt 0 december och ja, så att det är snart jul. Och, ja, jag vill bara säga att jag kommer ha en julkalender från 1 december till 24 tror jag det är jul. Ja, så kommer jag ha en julkalender tills dess, alltså ladda upp dagliga vloggar då. Lite juliga, där vi öppnar julkalender och tänder ljus och leker med jultomten. Och vi kommer också ha frågestund på slutet av alla julkalendrar där ni kommer få ställa frågor. Så att ni kan till och med börja redan nu och kommentera några frågor. Ja, en fråga på YouTube-kanal helt enkelt. En fråga till mig helt enkelt. Så kommer jag svara på dem på slutet av alla julkalendrar. Så tack för att ni kollade, så syns vi imorgon. Vid första december. Och glöm inte att kommentera frågor nu heller, så syns vi. Hej då!